ett tempo ett mål en kilometer att springa Det är en stor ära att få bära den olympiska facklan. Vinnaren får guldmedaljen. Världsrekordet i höjdhopp har just slagits. Elitidrottare tränar varje dag. Paralympiska spelen infördes 1960. Öppningsceremonin var sensationell. I ett maraton måste man springa över 40 kilometer. Fackelstafetten blev avbruten flera gånger av demonstrationer. Symbolen för de olympiska spelen är fem ringar som representerar de fem kontinenterna. Jag var tvungen att träna hårt för silvermedaljen. Paralympiska spelen En fackelstafett En segerpall Olympisk fackla Bågskytt En öppningsceremoni Simhoppning En elitidrottare en guldmedalj friidrott triathlon en tävling en idrottsgren olympiska spelen en vinnare dopning ett världsrekord Jag går till simhallen två gånger i veckan. Sportar du? Jag joggar varje morgon. Jag går på en kurs i kickboxning. Kan du låna mig ditt tennisracket? På sommaren spelar jag alltid bordtennis i parken. Jag är med i en förening för asiatisk kampsport. Jag åker inline-rullskridskor. Får jag spela med er? Capoeira är en blandning av kampsport och dans. ett poäng ett gym golf en åskådare en tennisracket att vinna en kampsport bordtennis längdskidåkning ett lag en sport en tränare ett mål fotboll en domare en friidrott träning i form att vinna en spelare Sydafrika har tre starka motståndare i gruppspelen. Spelaren varnades av domaren för att ha filmat. De två lagen spelar om pokalen. Han glidtacklade sin motståndare. Matchen slutade oavgjort. Cristiano Ronaldo gjorde just mål med ett enormt långskott. Rött kort betyder utvisning. Frankrike leder fortfarande. Och nej, målvakten gjorde just självmål. Ballack gjorde mål med en fantastisk nick. Beckhams inlägg är berömda. Messi blev utvisad. Han är ett hängivet Real Madrid-fan. AC Milano är ett jätteberömt fotbollslag. Innan matchen börjar sjunger alla nationalsången. Jag har redan köpt biljetterna för två månader sedan till semifinalen. Drogba står offside. Domaren blåste precis igång matchen. Alla fans gör vågen för sitt lag. Robben kan skjuta väldiga hörnor att kvalificera sig en filmning en hejaramsa ett landslag att byta att bli utslagen en skyttekung en vadslagning en strikare, en nationalsång en match en förlängning att leda ett världsmästerskap en supporter en biljett en final en semifinal en stadion ett landslag Domaren blåser av matchen. Matchen slutade 3-1. Han är den bästa spelaren i laget. Vi kommer att gå till final, det är jag säker på. Frankrike har bollen. Han sköt tre mål. England får frispark. VM har börjat. Han fick rött kort. De vann VM. ett resultat oavgjord att passa en hörna att bli fälld ett inlägg att stå offside en frispark att tackla första halvlek en boll ett mål en fotboll en spelare en domare en målvakt en straff ett rött kort ett lag en tränare schweizisk choklad är berömd engelska är mitt modersmål Belgien ligger mellan Nederländerna, Tyskland och Frankrike. Att lära sig spanska är inte så svårt. Jag tycker om fransk ost. Tycker du om tyskt öl? Välkommen till de österrikiska alperna! Jag älskar Frankrike! Vad heter den belgiska kungen? Det är ett italienskt vin. Rumänien Belgien Finland Norge Tjeckien Grekland Danmark Österrike Schweiz Irland Nederländerna Spanien Portugal Frankrike Storbritannien Sverige Polen Italien Turkiet Tyskland Valsedeln förklarades ogiltig. Är du intresserad av politik? Utrikesministern har träffat den engelske premiärministern idag. På toppmötet samlades de viktigaste politikerna i världen. Många av mina vänner brukar rösta på vänstern. Valkampanjen går in i slutfasen. I valet fick vänstern majoriteten. Jag har ingen aning om vem jag ska rösta på. ett parlament gräsrotsrörelse vänstern en revolution att störta en partiledare en diktator ett högerparti kapitalistisk en statskupp en demokrati liberalism att regera en lag socialdemokrati politik kommunism en monarki ett land att ha rösträtt en poströst en opinionsundersökning en valsedel en vallokal valfusk en valbevakare en valurna ett valbås en röstlängd en valkampanj en majoritet ett parti att rösta nationell en kandidat en politiker en debatt ett val Tibet är ett buddhistiskt land. Vår familj är väldigt religiös. Jag ber och hoppas att min bön blir hörd. Man får bara gå in i moskén barfota. Meditation är en viktig del inom buddhismen. De firar den judiska ljusfesten, hanukka. Där finns det ett hinduistiskt tempel. Jag tror inte på gud, jag är ateist. en rabbi en munk en präst buddhism en sekt en ed ortodox fundamentalism att konvertera en nunna att be ett tempel en synagoga religiös en kyrka en moské en gud en ateist en religion tro en ojämlikhet ett socialt system att diskriminera ett fängelse att åldras ett soppkök att volontärarbeta en konkurs en skuld en välgörenhetsorganisation fattigdom en kris ett offer ett socialt problem en uteliggare olaglig våld hunger ett brott arbetslöshet en tabbe att respektera en övertygelse att förolämpa ett ordspråk slang ett talesätt ett kön en ovana att ta i hand etikett en ritual en tradition uppförande brukligt ett tabu uppträdande att respektera en hälsning en sed en ambassad diplomatisk ett försvar en flykting invandring en överenskommelse en ambassadör en kooperation handel en spion en flagga ett krig säkerhet internationell utlandet fri att förhandla internationella relationer en gräns fred jag har jätteont i fotleden. Den lille är frisk och sund. Ta fyra droppar efter varje måltid. Du måste desinficera såret och sätta på ett plåster. Hans temperatur är låg. Mitt blodtryck är i regel högt. Jag har tagit medicin mot magont. Var har du ont? För den här medicinen behövs ett recept. Jag mår illa och har ont i magen. Att lägga till rätta. Ett stygn. Ett R. En verktablett. Ett gips. En sticka. En rullstol. En krycka. Ett benbrott urled, Att läka En skada Att bränna sig Att bryta Ett bandage Att stuka Smärtsam Ett skrapsår Ett blåmärke Att skära sig Du är helt frisk han bantar men går trots det upp i vikt. Jag motionerar varje dag. För mycket kött är onyttigt. Du måste äta nyttigare. Att motionera är bra för kropp och själ. Jag tror jag har gått ner i vikt. Frukt och grönsaker innehåller många vitaminer. Min hälsa är viktig för mig. Jag håller mig i form. En hostmedicin. Allergisk. Diarré. Illamående. Att känna sig svag. En rinnande näsa. En huvudvärk. Att återhämta sig. En förkylning. Att kräkas. Att bli frisk. En läkare Posta. Sjuk En influensa Antibiotika En sjukdom Feber En medicin En infektion På söndagarna äter jag frukost i sängen. Jag tycker om att gå upp tidigt. Har du inte tid för frukost? Man ska borsta tänderna efter frukosten. Har du redan tvättat dig och kammat håret? Under veckorna går jag upp tidigt. Jag har försovit mig och är försenad. Nu är jag redo att starta dagen. Hej då! Jag går till jobbet nu. Jag börjar att göra hushållsarbetet. En nästduk. En pincett. En rakhyvel. Att raka sig. Att snyta sig. Att tvätta sitt ansikte. Toalettpapper. Fräsch. Droppar. En kam. En tandkräm. Frisk. En tandborste. En tvål. En handduk. Ren. Hygien. En kräm. Ett schampo. Att duscha. Jag är rätt så liten och har rött hår. Han är flintskallig. Han har skägg. Jag har bruna ögon. Han har vackra blå ögon. Hon är mycket lång och har brunt hår. Hon är en snygg tjej. Han är en lång och stilig man. Hon har långt, lockigt hår. Överviktig. Ansiktsdrag. En hudfärg. Ett kännetecken. Välvårdad. Att klä på sig. Mager. Snygg. En stil. Ovårdad. Utseende. Lockig. Ful. Kort. Rak. Vacker. Att se ut. Tjock. Smal Lång Osynlig Domnad Känsel Syn Att lyssna Hörsel Att observera Ohörbar Att känna sig En doft Att lukta att se. Att smaka gott. En utsikt. Att ta på. Döv. Att höra. Sinnen. Ett ljud. Blind. Han har en stor näsa. Han bröt benet. Jag har huvudvärk. De kysser varandra på munnen. Upp med händerna! Han har en vacker kropp. Hon har utstående öron. Vilken vacker rygg! Att nicka. En mun. Ett knä. Ett öra. En näsa. En hals. En tand. En rygg. En mage. Att rycka på axlarna. En kroppsdel. Ett ben. En kropp. En hand. Ett finger. En fot. Ögon. Ett huvud. Ett ansikte. En arm. Jag klev barfota på ett bi. Vår picknick drog till sig myror. En loppa bet mig. Vi har tusen skalbaggar i vårt tält. Du får inte klia dig. Det ser ut som ett insektsbett. Du har en spindel på ryggen. Det kliar överallt. Se upp! Det sitter en geting på din glass. Jag har blivit stucken. Giftig. En kackerlacka. En larv. En loppa. En snigel. Mal. Att svärma. En cikada. En dagmask. En lus. En trollslända. En fjäril. En mygga. En fluga. En spindel. Ohyra. En geting. Att sticka. Att klia. En myra. Ett bi. En sengångare. Tam. Ett rådjur. Ett vildsvin. Att gå i ide. En ekorre. En flodhäst. En giraff. Ett bältdjur. En jägare. En groda. Att rädda. Vilda djur. Farlig. En hare. En orm. En känguru. En krokodil. En björn. En varg. Skaldjur. En tonfisk. En haj. En fena. En sjöstjärna. En sjöhäst. En havssköldpadda. Att sprattla. En ål. En gäl. En delfin. En sardin. Att simma. En manet. En bläckfisk. Att andas. En korall. En fisk. Havsdjur. En blåval. Att sitta uppflugen. En näbb. En svan. Att picka. En struts. En rovfågel. En uggla. En örn. En papegoja. Att kvittra. En vinge. Ett bo. En kanariefågel. Ett ägg. En sparv. En kråka. Att sjunga. En pingvin. Att flyga. En fågel. Att driva. En tupp. En duva. Att föda upp. En häst. En kamel. Envis. En elefant. Att rida in. En gås. En ko. En anka. En get. Ett får. Boskapsdjur. En åsna. En gris. En höna. Att mjölka. Aggressiv. Min dotter vill köpa en råtta. Jag älskar djur. Jag går alltid långa promenader med min hund. Mitt marsvin har personlighet. Som barn hade jag en kanin. Katten vill bli matad minst två gånger om dagen. Har du ett husdjur? Det är en hane. Katter är så söta. Det är en hona. En päls. En transportbox. Att bita. En ponny. Ett koppel. Ett akvarium. Ett marsvin. Ett djurfoder. En veterinär. En bur. En fisk. En katt. En råtta. Ett husdjur. En hamster. En mus. Att mata. En kanin. Att klappa. En hund. Strö dill på laxen. Lägg till ännu en nypa salt. Ska vi laga mat tillsammans ikväll? Tycker du om stark mat? Rör i soppan då och då. Är du bra på att laga mat? Lämna inte stekpannan med olja på den heta spisen. Skär tomaterna smått och lägg dem i stekpannan. Ska jag blanda ner vitlök och lök i såsen nu? Glutenfri Säsongens En trestjärnig restaurang Att fritera Att steka Laktosfri. Att panera. Att ångkoka. En sexrättersmeny. Vegan. Att karamellisera. Vegetarisk. Att mixa. Att blanchera. Snabbmat. En barrik. Att dekantera. Isvin. Fällningen. Tannin. Att pressa. En vinodlare. Att jäsa. En bouquet. En blandning. En druvsort. Det här rödvinet ska man servera vid maximalt 16 grader Celsius. Eftersmaken är aromatiskt nötig. Det här vinet passar bra som dessertvin. Vinet verkar ha en korkdefekt. Ett kvalitetsvin måste motsvara vissa lagliga krav. Det är ett vin med harmonisk gom. Sommelier är hans drömyrke. Jag tycker om det här vinets textur. Tårar är ett tecken på alkoholhalten. Blommig. Halvtorr. En årgång. Söt. Fruktig. En vingård. Torr. En korkskruv. Ett kvalitetsvin. Fyllig. En vinskörd. Ett tefat. Ett bordskvär, Att duka. En duk. Att putsa. En bricka. Porslin. pinnar, Ett bestick. En skål. En t-sked, En kniv. En flaska. En servis. En sked. Ett glas. En tallrik. En kopp. En gaffel. Yoghurten smakar väldigt lite. Det fattas lite salt. Kan jag få en sockerbit, tack? Har ni färskt bröd? Har du ätit lök? Du hällde för mycket olja i salladen. Var kan man köpa färsk fisk? Jag skulle vilja ha fem skivor skinka. Jag tar 200 gram av den där osten. En müsli. Rostat bröd bränd havregryn att bre en skiva gäst, salt knaprig en limpa en småfranska pasta mjöl att baka majs Ris. Ett bröd. Att laga. Vete. Ett spannmål. Sockervadd. Ett kex. Mäktig. Att föräta sig. Att motstå. En ostkaka. En våffla. En fruktsallad. Ett bakverk. lakris, En efterrätt. En kaka. Ett körsbär. Choklad. Grädde. Godis. En ost. En glass. Socker. Söt. Jag har bara apelsinjuice. På morgonen dricker jag hellre kaffe än te. Efter en god middag bör man dricka en snaps. Jag tar en flaska mineralvatten utan kolsyra. Jag tycker inte om lemonad. Jag dricker kaffe utan mjölk. Hon dricker gärna öl. Föredrar du rött eller vitt vin? Idag bjuds det på champagne. Hon har födelsedag. Sprit Alkoholfri Ett moserande vin En cocktail Kranvatten Att brygga Torr En läskedryck En snaps en champagne Att rensa Mör En salami Ett lamm Köttfärs En filé En svans Havets frukter En vinge En korv Kött en fisk. Fett. Fläskkött. Fågel. Mager. Att grilla. En biff. Nötkött. Jag älskar bananer. Föredrar du rå eller tillagad paprika? Jag skulle vilja ha ett kilo äpplen. Har ni sallad? Morötter är mycket nyttiga. Jag behöver tre citroner. Jag föredrar hallon före jordgubbar. Hur mycket kostar apelsinerna? Jag tycker inte om mogna päron. Spenat. En oliv. En paprika. En kolrot. En huvudsallad. Ett hallon. En pumpa. Näringsrik. Att tugga. En rädisa. Färsk. En tomat. En potatis. En gurka. En banan. En citron. Ett äpple. En morot. Att äta. En frukt. När kommer ditt tåg fram? Jag vill inte gå ner där. Ni kan redan gå upp. Vänta, kom tillbaka! Följ mig! Varsågod och kom in! Kommer du till festen? Vi måste kliva av snart. Ljus. En färg. Brun. Grön. Svart. Gul. Blå. Vit. Mörk. Röd. En mängd. En bit. En liter. En flaska. Att mäta. Mindre. Stor. Liten. Hur många? Mer. Att vänta. En timme. En halvtimme. En sekund. En klocka. Snart. En minut. Tid. Senare. Nu. Tjugo. Tolv. Elva. Tretton. Sjutton. Fjorton. Sexton.

Noll Att räkna Att ha långtråkigt Nervös En rädsla En smärta Törst En njutning En förnimmelse En överraskning Hunger Trött Snälla Att hejda Få Att låta Ja Nej Ett förbud Tack Sträng Trevlig resa! Vi ses imorgon, Trevligt att träffas! Att hälsa från någon att se. Att presentera. Okej. Okay. Vi ses! Förlåt. Att springa på någon. God natt! Vad trevligt! God morgon! Välkommen! Hur mår du? Bra? God kväll! Hej då! Hej! En kopp kaffe. En kopp te. En juice. Ett vin. En läsk. En öl. Mjölk. En dryck. Ett glas vatten. Att dricka en krona, flera kronor en tia en 50-lapp. specialpris vad kostar tillsammans en tiondel av kakan en halv kaka en fjärdedel av brödet 3 fjärdelar av degen en tredjedel av pizzan, 2 tredjedelar av osten. 100 gram är 1 hekto 10 hekto är 1 kilo, 1 milliliter 10 deciliter i en liter 100 milliliter i en deciliter 1 gram. I Nordsverige kan temperaturen gå ner till minus 40 grader. Värm mjölken till fingervärme cirka 37 grader. Sätt ugnen på 200 grader. Jag fryser, det är bara 5 grader. I en finsk badstue ligger temperaturen på mellan 60 och 110 grader. Baka kakan mitt i ugnen på 160 grader. I somras hade vi 32 grader en dag. Rea på alla byxor. 10 rabatt på alla skor. Det vinet här innehåller 15 alkohol. Solglasögon 40 rabatt. I gräddost är fetthalten 38 procent. Spar upp till 70 procent i rean. sjätte femte sjunde tredje fjärde första andra tionde åttonde nionde Min mamma är 45 år och min pappa 52 år. Hennes barn är 36 och 29 år. Idag är det min tjugotredje födelsedag. Nu är jag 23. Inger fyller 60 år på fredag. Hans mormor är 88 år fjorton tretton femton elva tolv tio klockrent knyta sig vit vecka köra som en biltjuv gå i väntans tider kyssa sin syster se ut som sju svåra år vända kappan efter vinden pest eller kolera ute och cykla med byxorna nere lika som bär inte för allt smör i Småland lätt som en plätt som lök på laxen andra bullar jämföra äpplen och päron ta något med en nypa salt varken hackat eller malet på konet. het potatis ta kol på någon eller något Pang på röbetan. Få ändan ur vagnen. Ha lite på fötterna. Ha tummen mitt i handen. Sitta med skägget i brevlådan. Sätta hjärtat i halsgropen. På en höft. Slå klackarna i taket. Vara på håret skjuta sig själv i foten vara en nagel i ögat på någon vara rund under fötterna stå på öronen mellan skål och vägg gå i taket slå in öppna dörrar tagen på sängen ta ner skylten ta hus i helvete ända in i kaklet kors i taket ha tomtar på loftet helt uppåt väggarna han eller hon spottar inte i glaset mota Olle i grind inte ha alla hästar hemma fatta galoppen ha en käpphäst kalv på grönbete Dosar katt göra en groda lägga manken till larva sig köpa grisen i säcken Leva loppan. Känna sina löss på gången. Sätta murar i huvudet på någon. Det är roligt att åka skridskor på vintern. Ett armband. En skatt. Fan. Törnrosa stack sig på en slända. Fotbollskaptenen har en armbindel. En spindel På sommaren är det skönt att ha en fläkt. Väggarna är gjorda av röd tegelsten. Gamla trägolv är vackra. Sommarklänningen är gjord av ett tunt tyg. Ett flor. En glas. En fabrik. En bricka. Skålen är gjord av glas. En brand Räkningen kom som en chock. En bil Vet du vilket märke det här är? Det finns en stor lagerlokal bakom varuhuset. Ett varuhus Vi fick ett bra erbjudande. Ett offer Han har en ring som visar att han är förlovad. Hon blev gravid strax efter att de träffats. Delikat Tyvärr hade maten blivit dålig. Klänningen är väldigt ömtålig. Ett bad Engagerad Pregnant Veganer tycker det är fel att döda djur. Nobelpristagarna tillkännages på hösten. Befalla En ask Du kan alltid fråga din lärare. Annonsera Flera katastrofer drabbade området. Killa Lägg det i en mapp. Det är svårt att gå igenom en sumpmark. Island En svamp en mapp Ett gem En diamant är en ädelsten Jag drömmer om en egen ö From Mina skor står vid dörren As En and Solen skiner och det regnar Jag kommer från Sverige En by han arbetar som kock. Jag har en ny fin matta. En blankett. Hon sitter på en pall vid baren. En pensel. Jag behöver en filt när det är kallt. En stol. Mat. Använd blyertspenna så du kan sudda. Ett skinn Handleden är den smalaste delen av armen. Anna brände handflatan på spisen. Vad har fyra ben men kan inte gå? Ett lägg En palm En vrist Ljushud är ofta känslig för solen. En karott Korn En morot är en orange rot. En kropp Ett barn Bonden fick en stor skörd. Ladan är röd. Majs smakar lite sött. Hon har en fantastisk sångröst. Håller ni på med någon typ av grafisk konst? De har båda väldigt artistiska personligheter. Jag köpte en elektrisk rakhyvel igår. Vi ska på bio ikväll. Det är därför han är så entusiastisk. Jag tycker om att jobba med elastiska material. Om karusellen går för fort kan vi bara stoppa den. Hon klappade händerna och skrattade högt. De stampade på spindeln så att den dog. Ficklampan blinkar i mörkret. De kastade bollen över kanten och såg den falla. Jag heter Karl, men du kan kalla mig Kalle. Du ska hoppa på ett ben mellan rutorna. Till frukost fick vi färskt bröd. I trädgården blommar äppelträden. Det var sommar och skogen var grön. Kunde ni se någon säl sola på klipporna vid vattnet? Det är ofattbart, nästan som en dröm. I ån kunde man fiska ål. Han fann en rot i skogen som var ätbar. Selen satt förlöst. De lyckades skjuta en gås i luften. Ebb och flodflödet har med månen att göra. De måste hitta föda för att överleva i vildmarken. Där viltet fallit kände de lukten av blod. Min personliga tränare hjälper mig att komma i form igen. Jag älskar att baka kakor. Jag borde ha blivit bagare. Som fiskare vet hon att det är bäst att fiska tidigt på morgonen. Programmerare sitter mycket vid datorn.